Välkomna till den här livesändningen. Jag befinner mig just nu i Uppsala och det är ösregn här. Jag tänkte att jag ska göra en livesändning om otryggheten i staden, men det har regnet vräker ner, så jag har ingen aning om folk håller sig borta, antar jag. Det står lite folk här inne i galleria, men det är riktigt skitväder just nu. Men det är lite folk som har kommit hit i alla fall, verkar det som. Tja, hej! Hej, Joakim heter jag. Hej. Välkommen till Uppsala. Tack så mycket. Oh. Här ska vi se. Det är alltså jättedåligt väder. Regnet öser ner här i Uppsala. Jag tänkte jag får nog ställa in det för ingen kommer komma. Men det står massa folk här inne. Så vi kör det här inomhus istället. Jag ska också säga det att innan jag åkt hit så har det kommit mängder av hot mot mig. Folk skriver att de ska döda min familj och mina barn när jag åker och gör den här livesändningen och pratar med människor i Uppsala. Det har varit helt sjukt. Men under dagen så har jag haft kontakt med polisen i Uppsala som är väldigt bra. De tar det här på allvar. Och det är poliser runt här omkring nu, så jag tror att det är som att ingen behöver känna sig orolig. Det har varit helt sjuka grejer som är. Men nog om det. Saken är så här att under våren, under de senaste månaderna, så har det rapporterats otroligt mycket. Det har slagits larm om situationen för kvinnor i Uppsala. Och Region Uppsala säger att de har gjort en undersökning som visar att det ökar otryggheten väldigt mycket. Den senaste undersökningen visar att 4 av 5 kvinnor är otrygga när de går ut i Uppsala. Jag är här för att prata med folk om vad det kan bero på och vad man kan göra åt det. Jag ska vända på kameran så ska jag prata med lite människor här. Här står det massa folk då. Kom, får jag prata med er? Kom! Vill ni komma fram? Hej, Joakim heter jag. Hej, Kristina. Vad heter du? Kristina? Ja. Vad gör du här idag? Det är bra. Ja. Jag träffa dig. Okej. Okay. Bor du i Uppsala? Ja. Ja. Kan du berätta lite om det då? Det har ju varit en del rapporter och larm om otryggheten för kvinnor i Uppsala. Är det något du har märkt av eller hört? Eller hur går snacket? Absolut. Berätta. Jag hör hela tiden. Nu är jag mamma till stora barn. Så att de har ju vuxit upp. Och känner inte den här rädslan nu. Men jag har mina barnbarn som växer upp i den här skiten. Och det är jag rädd för. Men vad är det som har hänt då? Vad är det folk pratar om? Nej, men det är hela tiden. Jag vågar inte ens cykla till mitt jobb. Vart jobbar du då? I Central Uppsala? Jag jobbar i Gottsunda. Du jobbar i Gottsunda? Ja. Varför vågar du inte cykla dit då? Nej, jag vågar inte. Men är det här befogad rädsla eller är det bara något man inbillar sig? Nej, den är befogad. Hur vet du det då? Det var ett mordförsök häromdagen. Precis bredvid mitt jobb. Och ja, men det händer saker hela tiden. Och jag känner att jag är otrygg. Fast jag är äldre så är jag otrygg. Vad vill du säga till våra politiker som tittar på detta då kanske? Skit. Det är bara skit. Vad är som skit? Politikerna. Jag vill ha ett tryggt samhälle. Nu. Du, är du uppvuxen i Uppsala eller? Ja, i Gottsunda. Om du jämför hur det var då jämfört med nu då? Då, det var ju jättemysigt. Idag är det bara skit. Vad beror den här utvecklingen på då? Får man säga det? Nej. Du får väl säga vad du vill? Nej. Det vet ju du också. Ja. Eller hur? Du tänker på invandringen och så, ja. Eller? Ja. Men är det något som du ser, tänker på i Uppsala eller? Ja. Men jag vågar inte säga det. Men du, jag tackar för att vi fick prata med dig. Sen finns, får jag prata med er? Hej. Alltså jag talar helst inte i. Nej, men jag är här för att filma så jag pratar. Kom lite närmare ni andra om ni vill vara med.
Stockholm. Du har inte filmat med mig än, va? Nej, men... Om jag kan vill... gärna prata med dig offline. Ja, ja, men nu sänder jag här, förstår du. Ja, hej, får jag prata med dig då? Absolut. Hej, Joakim heter jag. Hej Joakim, jag vet hur du heter. Ja. Vad gör du här idag då? Jag var och ätit sushi med min kompis och sen såg jag att du stod här. Jag hörde att folk applåderade och så tänkte nu ska Joakim berätta varför vi ska vara rädda i Uppsala. För det är ju därför du är här, va? Nej, absolut inte. Jag är här för att lyssna på människor. För att jag har ju bott här sedan 93 och förra veckan, eller två veckor sedan tror jag, det var en reportage i tidningen. Det har ju stått mycket att det är farliga ungdomar vid centralen och så. Jag åker ju här hela tiden för jag jobbar i Stockholm. Och mina ungdomar också, du har också två döttrar, eller har du tre? Jag har två döttrar, ja. Hur gamla är dina? De är 7 och 9 fyller de i år. Då blir de snart som mina, för de är 17 och 23. Och min äldsta dotter sa, hon kom hem här, hon är ofta ute på kvällarna och så. Så sa hon, mamma, vem är rädd? Jag är inte rädd. Mina tjejkompisar är inte rädda. Vem är det som är rädd? Vad ska de vara rädda för? Och det var det jag tänkte att du kanske kunde berätta. Nej, jag är ju här för att lyssna på människor. Och det är samma med 17-åringen. För jag har också frågat, hur tycker ni när ni är ute och far efter träning och så? Ser aldrig någonting, hör aldrig någonting. Och så du menar att det är en falsk bild som sprids av Uppsala? Jag vet inte, med mina egna barn och jag själv kan inte relatera till den. Mm. Får jag fråga, vad säger du om det? Men du lever ju i total förnekelse då. Vad menar du? Ja, men om hon säger att situationen är att den är förfalskad. Nej, jag säger att mina döttrar och jag själv känner inte igen bilden. Nej, okay. Och det är ju då i viss mån anekdotiskt för oss tre personer som bor här. Ja, gud, vi pendlar till Stockholm och på kvällar och helger. Och det är aldrig några kymmer. Ja, faktiskt inte. Inte bara här i Stockholm eller annanstans. Suveränt. Nej, jag säger inte suveränt. Men du säger att jag förnekar. Jag säger att jag har inte sett det. Jag tror inte du har öppnat. Du tror inte? Nej, det tror jag inte. Men berätta du då. Kom lite närmare. Nej, nej, det är lugnt. Ja, nej, men det är intressant att höra. Det är intressant att höra, för du menar ju att den här bilden då inte stämmer riktigt då som... Jag säger att min egen upplevelse av det och mina döttrars egen upplevelse av det inte korrelerar med det som står i tidningarna. Du kanske har en annan erfarenhet och hur du berättar det. Jag säger inte någonting annat än det jag säger. Men du menar ju att du kände dig otrygg när du bara cyklar till jobbet och du är rädd för dina barnbarn, men hon säger att att det är helt ofarligt här. Jag vet inte varför man säger att det inte... Jag inte har upplevt det hotet som... Jag upplever det varje dag. Vad upplever du varje dag? Rädsla. Jag vågar inte ens cykla till jobbet. Som jag alltid har gjort. Jag är uppvuxen i Gottsunda. Och jag tycker det här, det är upp. Är du hemma och är sjukskriven då på grund av det här? Nej. Vad är det med saken? Hur tar du dig till jobbet då? Nej, men då får min man skjutsa mig. Ja, det låter jättejobbigt tycker jag. Ja, eller hur? Ja, gud. Ja. Och det är ju det jag säger. Du är det är ju tur att jag har min man. Ja, antagligen. Ja. Ska man behöva en man då för att våga ge sig in? Fråga henne. Typ så. Ja, men det verkar ju så. Ja. Jag säger så här, välkommen hit Joakim, jag tycker det är jättebra att du uppmärksammar hur du har blivit här i Uppsala. Jag själv har en dotter som är 20 år gammal nu, som sedan 3 år tillbaka ungefär i stort sett inte har kunnat vänta på bussar och tåg här på resecentrum om kvällarna utan att ofredas på det här stället. Ett tag var det så jäkla illa för 2-3 år sedan så att jag fick åka och hämta henne på stan varenda kväll för att hon skulle slippa liksom vistas i den här miljön själv. Vad var det som hände då? Berätta. Ja, kunde komma stora grupper av så kallade ensamkommande barn, ibland upp på 10-15 stycken. Omringa henne när hon satt här nere och väntade på bussen eller tåget. Sätta sig in till henne, tafsa på henne och bete sig på ett sätt som var väldigt obehagligt för henne. Och gjorde mig som förälder upprörd, för att kvinnor ska banne mig kunna känna sig trygga här i Uppsala. Och det är det väldigt många kvinnor som inte gör längre. På grund av att det har blivit en totalt huvudlös och planlös migrations- och integrationspolitik av vår regering och våra lokala politiker. Men hur kan ni ha sådana olika bilder då av detta? Du har ju också döttrar och du har döttrar. Förmodligen för att hon inte har samma erfarenheter som min dotter. Förmodligen för att hon är dubbelt så gammal som min dotter. Förmodligen för att hon är dubbelt så stor som min dotter, som är 1,53 och väger 45 kilo. Och har svårt att liksom freda sig mot de här killarna som tyvärr har med sig en väldigt dålig kvinnosyn i bagaget från sina hemländer. Det är inte dig de går och visslar efter, eller hur? Du behöver inte känna dig orolig, för det är inte dig de går och visslar efter. Varför skulle inte jag
Nej, men jag tror inte att de går vissla efter dig. Det är ju snarare dina döttrar i så fall som ligger i farozonen. Alltså, varför skulle inte jag kunna, så menar du att om man är lång och har en viss ålder så är det ingen fara? Ja, jag tror att du går säkrare. Men det är bra, då är det så att ser man ut ungefär som mig så är man... Jag tror att du går säkrare då. Jag kan, dessutom, okay. Jag kan dessutom berätta här att för 15 år sedan då brukade jag själv gå ordningsvakt här på Resecentrum om kvällarna. På den tiden då räckte det med att ha en ordningsvakt som patrullerade hela Resecentrum. Numera, på grund av den här situationen vi har fått i Uppsala, har de inte mindre än 8 ordningsvakter på kring Resecentrum. Är det så pass? Det står ju ner 10 stycken här utanför. Ja, och det säger sig självt på något vis som det är. Att man har varit tvungen att trappa upp på det viset. Och det hedrar, tycker jag, Jernhusen som driver Resecentrum och Uppsala kommun att man har tagit det här initiativet. Samma sak så har vi fotpatrullerande ordningsvakter i centrum om eftermiddagen och kvällarna av samma anledning. Jättebra, men det finns fortfarande mycket kvar att jobba på för att skapa trygghet i Uppsala. För situationen här, den har blivit fullständigt oacceptabel. Vad säger du när du hör när han berättar om detta då? Det låter som att det finns mycket rädsla för dig och det låter jättejobbigt. Du ser väldigt upprörd och stressad ut. Men den är obefogad eller? Hur gammal är dina döttrar? De är 17 och 23. 17 och 23, de har aldrig blivit utsatta för någonting? Inte på det här sättet som det står med tidningarna nu. Inte mer än vad unga tjejer i alla tider har fått se sig om axeln när de går hem från skolan om kvällen eller från fritidsgården eller åker tunnelbana i Stockholm eller som när jag själv växte upp i Stockholm på 70-talet när det var blottare och ful. Unga kvinnor ensam om natten har alltid behövt vara utsatta. Men situationen inte förändras. Jag måste bara fråga dig, här har vi en ung tjej här. Du, får jag fråga dig, vad säger du då? Ja, alltså jag är ju ung tjej då och jag vet att det är väldigt många som inte vågar gå här. Alltså även på dagtid. Och då tycker jag att vi borde åtgärda det problemet istället. Vi borde inte stå och debattera att om det har varit så här förut så, för det vet vi. Vi borde lösa dagens problem istället. Ja, men precis, vi pratar om dagens problem då. Ja. Får jag fråga, vad upplever du då som ung tjej? Hur gammal är du? Jag är 17 år. Ja, hur är det för dig då i Uppsala? Alltså det är väldigt otryggt överallt. Men just på Centralen. Och jag vet inte varför, men det kanske är för att det kommer ofta stora grupper och så. Och ibland så, ja men man känner sig otrygg och ibland så liksom, ja men folk kollar på en när man går. Men vad är det de gör då? Nej men alltså ibland kan de komma fram och säga saker som liksom inte, alltså inte hör hemma här. Vadå? Nej men typ så här, ja men vilken buss ska du ta? Och så säger man så här, ja jag ska hit. Och då följer de med en på bussen. Och så ska de sitta bredvid en och hålla på att ta på en och sånt. Och jag vet att alla upplever inte det, men det är alldeles för många som inte vågar vistas på den här platsen. Och det är det vi måste åtgärda. Det är Resecentrum vi ska kunna våga vara på. Det är här vi måste våga vara för att kunna ta oss hem i många fall. Men vad säger du till den här kvinnan som menar att det inte är så? Hon menar ju att det är tryggt. Jag har inte sagt att det du upplever inte finns. Jag säger att jag känner inte igen inte mina döttrar heller. Det är det jag säger. Jag är säker på att du känner dig otrygg som du berättade. Jag tror inte att du ljuger om det. Jag tror absolut inte. Det hade varit så här i alla Nej. År ju. Jag sa att situationen för unga tjejer och även ibland äldre som mig, även om du tror att jag inte skulle vara i riskzonen för att jag tydligen är gammal och lång, så är det. Det handlar mer om manligt och kvinnligt än det handlar om den senaste tidens. Men nu kommer det till att otrygghet. Får jag bara fråga en sak? Sen har ju en fråga bara. Och även Joakim Lamotte givetvis sett till att späda på det. Ja, men får jag fråga då? Och det du säger är helt att det är klart att ni ska kunna vara trygga här. Det är inget snack om den saken. Men du, får jag och dig? Även om din dotter ska kunna vara trygg. Ja, om inte hon har fått rätt, det är ju fruktansvärt. Ja. Och generellt så är det så att våldtäktsoffer, unga kvinnor i Sverige, får frågorna. Vad hade du på dig? Vem var du med? Om du blir utsatt på Resecentrum för någonting, då kommer du att få svara vad du gjorde på Resecentrum, vilket är helt fel. Det har inte att göra med invandringen, det har att göra med jämställdhet och det har att göra med att unga kvinnor bär ansvar för vad unga män. Jag vill ställa en fråga till henne där. Det är det som är problemet. Vad ser du orsaken till att idag är det otryggt med 8 vakter?
vakter. När det kanske för 10 år sedan var okej med en vakt. Nu frågar Järnhusen om för att få fakta. Nej, men jag vill, eftersom du är väldigt verbal här. Men det betyder inte att jag vet. Allt, det betyder så vill jag att du ska ge en analys för det. Jag själv, då får du fråga Järnhusen. Jag själv gick ju ordningsvakt här om kvällarna för 15 år sedan och kunde utan problem hantera det själv. Jag tänker att jag gärna frågar Järnhus. Det kanske finns det ingen vakt här. Jag vet inte det. Jag har ingen aning. Vi har ju en tjej här som har varit otrygg trots 8 vakter. Och du säger att det var samma förr. Nej, det är för att fråga, vad tycker ni, står några killar, vad tänker ni om ni hör diskussionen? Joakim heter jag, hej. Dagens, Jonathan. Hej. Vad tänker ni när ni hör diskussionen här då? Nej, det är bra att folk får uttrycka vad de känner och berätta om sina upplevelser förstås. Ingen ska känna sig otrygg. Och det här är ett problem som finns i hela samhället. På massa olika nivåer. Och det är svårt att driva ett samhälle. Mm. Men är ni från Uppsala eller? Ja. Vad tänker ni om den här utvecklingen som har varit i Uppsala då? Alltså jag kan inte svara på det, för jag vet inte vad det är för utveckling. Det är en kontinuerlig utveckling av alla möjliga saker. Vi har byggt ut den här stan med otrolig massa människor och en massa bostäder. Jag tänker på att otryggheten ökar, det är det jag undrar. Ja, det beror nog på ganska mycket på hur mycket så att säga, det pratas om det. Så kvinnor blir otrygga för att man pratar om det? Ja, för att det pratas om otrygghet och rädslor späs på. Så det är inte att kvinnor blir utsatta för saker? Det är klart att en del kvinnor blir utsatta för saker, absolut. Mm. Får jag prata med er? Här har vi några tjejer. Får jag prata med er? Du kan prata lite med mig. Ja, hej. Hej, tja. Jag är från Stockholm. Ja. Men jag kom hit för att stötta dig. Okej. Okay. Du gör ett jättebra jobb. Mm. Faktiskt. Och jag tycker det är synd att folk, speciellt tjejer, går runt här i Uppsala och känner sig otrygga. Det ska inte vara så i Sverige. Så det är nu de här senaste åren som det har börjat bli på det viset i Sverige. Det är mycket gängbildning. Jag tackar dig jättemycket för att du kom hit och stöttade mig. Ja. Jag ska bara se. Jag tänkte, hej. Jag vill ge dig det här. Hej, tack så mycket. Jag vill bara säga, jag är bara muslim. En vandrar. Enligt vad jag har sett, det är många som hotade dig och det är oacceptabelt att göra det. Du är mer välkommen än Uppsala. Mm. Men den bilden du ger, än så länge, det är ingen som har hotat dig. Du har till och med fått blomma från mig. Ja, jättefint. Så Uppsala är en fin stad. Och jag är jättetacksam för det, men det är väldigt många som har hotat mig, bara så du vet det. Ja, vi beklagar det. Det är oacceptabelt. Ja, och jag är jätteglad för att du kommer hit och ger mig den här. Tack så jättemycket. Tack. All right. Jag skulle gärna vilja prata med några mer tjejer. Hej, får jag prata med er? Ja. Hej, Joakim heter jag. Heter Elisabeth. Hej. Och du har med dig en hund här också, säger jag. Ja. Världens snällaste, Bella. Okay. Okay. Vad tänker du om, hur är det i Uppsala för dig idag som tjej? Om vi ska säga, jag skulle aldrig våga gå själv på kvällarna här. Alltså det är ju väldigt mycket som händer. Och det är väldigt mycket som har hänt som jag liksom åskådat vid sidan av. Eller att det liksom har hänt i närheten. Men alltså, oavsett killar och tjejer, alltså, de beter sig som skit i dem, tycker jag. Men vad är det ni råkar ut för, ni tjejer då? Alltså vi tjejer, alltså, det är mest hot eller bara allmänna visslingar från olika människor. Eller typ folk som ropar på en och sådär. Och alltså, jag själv har varit med om att utanför krogen så är det oftast saker som händer. Med folk som är berusade, fulla och vågar liksom gå framåt mer. Då är det ju mycket slagsmål och sånt där. Man försöker liksom reda ut det, men det blir inte. Det händer inte. Inte här i alla fall. Nej. Håller ni med om den här bilden? Ja. Har ni råkat ut för något själva någon gång? Alltså, jag har varit med om när killar har betett sig äckligt mot den. De så här visslar, de slickar sig runt munnen och alltså... Ja, de har gjort allt möjligt när man går förbi Uppsala. Vilka sammanhang är det? Är det här i Uppsala bara mitt på bara dagen eller? Ja, på dagen och kvällen har det varit. Men vad är det de ropar efter er då? Eller vad? Ja, alltså de visslar och de ropar. Och... Ja. All right. Hur känns det då? Som tjej att röra sig så? När man har den uppmärksamheten? Inte bra.
Alltså man snabbar på fotstegen och fortsätter gå och hoppas att det liksom inte blir något värre. Man bara försöker gå därifrån och hoppas och ber på att det är ingen som följer efter en. För det känns som att om man gör någonting lite illa eller att man går på fel sätt, man har fel liksom, man gör någonting som är fel fast man själv anser det rätt, så får man så många blickar eller folk som blir arga och sånt där på en. Vilka är det som gör det här då? Alltså det är både killar och tjejer, men jag är mest rädd för killarna som kommer. För tjejer har ju alltid varandras tjejers rygg, om man säger så. Så om det är en tjej som beter sig dåligt så kan man ju oftast gå på andra sidan och liksom gå till en annan tjej som... Nu har det ju varit en diskussion om att det skulle vara grupper med ensamkommande. Är det något ni har, eller nyanlända, är det något ni har känner igen? Ja, det är väldigt mycket båda. Och det är väldigt mycket jag vet av också själv, eftersom att jag har ju... Jag fick ju ett, vad blir det då, påhopp med skärp av en grupp med ensamkommande. Vad sa du? Ett påhopp med skärp. Alltså han tog ut skärpet från byxan och började slå. Vem gjorde det? Jag vet inte vem det är. Han sprang mot centralstationen så fort väktarna började komma emot den. Och så kom en kille och sprang efter dem. Och var flera andra som följde efter honom. Men de sprang på tåget och hann med det. Så jag har ingen aning om vem det är och det är ingen utredning som går och det är helt lagt och allting. Jagar han dig med ett skärp? Ja. De skulle slå mig. Varför? Jag har ingen aning. Det är... Beskriv vad som hände bara, vad du minns. Det jag minns hände var att jag skulle hjälpa en kompis upp som hade ramlat på en cykel. Eller jag är mer än bekant. Så då hade väl han varit i något bråk med dem där tidigare, så hade han dragit ur skärpet ur byxorna och började gå mot mig. Men så fort väktarna började springa och skulle hjälpa till så sprang de mot tåget direkt och hoppade på det. Det låter ju helt galet. Ja, det är jättegalet. Det är så här, jag har inte varit ute eller haft någon typ av aktivitet i Uppsala på kvällstid från och med då. Är det därför du går runt med hund eller? Ja, lite grann så också. Det är min och killens hund. Känner du dig tryggare då? Jag känner mig mycket tryggare med hund. Mycket tryggare med kompisar också. Jag vill inte gå själv i Uppsala. All right, jag tackar så mycket. Ni var gärna med här. Är det någon mer som vill prata med mig? Får jag prata med er som står här? Min hej. Dotter vill ha en bild på dig. Ja, men det kan vi ta sen kanske. Kan vi inte ta det nu? Nej. Jag frågar, vad gör du här? Ja, jag tycker att det är otryggt. Vad sa du? Jag tycker att det är otryggt. Jag tycker dessutom att det är en klassfråga. För folk säger så här, vissa säger att det inte är otryggt, medan andra säger att det är det. Och då kan jag tycka att det är en klassfråga. För jobbar du skift, du måste åka hem sent, du kanske inte kan ta bilen. Vissa jobbar 8-5, kan ta bilen till jobbet. Det är klart att du utsätts inte på samma sätt. Men om du måste jobba sent och åka kollektivt, ja, men då utsätts du för en helt annan klientel. Har du varit utsatt för något någon gång, eller har du döttrar eller något som har råkat ut för något? Alltså, att folk säger saker och sådär, men inte att jag har blivit antastad på något sätt. Nej. Men jag passar mig också hela tiden. Jag ser mig alltid över ryggen. Det är liksom, går ju inte. Och jag går inte ut vissa tider, då jag tar bilen. Ursäkta, vill ni komma med och vara med och prata här? Här har ni några vettiga killar. Ja, men kom, vi får samlas här i mitten. Ni står för långt ut. Kom, kom. Du med kepsen, kom. Får jag prata med er? Får jag prata med... Hej. Kom då. Alltså här bara. Vad sa du? Filma inte mig. Nej, okej, jag filmar dig då. Jag talar vid fram och vi filmar. Okej, så ni vill inte vara med alltså? Nej. Okej. Den åsikten är helvete korkad, okej. Vad sa du? Den åsikten är bara helvete korkad. Vad är det som är korkat då? Ja, du säger då, bara den där med tjejer till exempel. Det där är ju fel. Vilket? Nej, filma inte mig, sa jag, okej. Ja, ja. Men vad gör du här då om du inte vill bli filmad? Jag var inte här för att möta dig i så fall. Nej, nej, men jag får ju filma här, eller hur? Ja, varsågod, filma, men filma inte mot mig som sagt. Förlåt, men jag är jättebråttom, men jag tänkte bara säga, jag bor precis här. Ja. Jag tänkte bara berätta, jag går den här vägen fram och tillbaka i tid och otid, och jag har inte känt mig otrygg. Jag bor på Frodegatan, uppför trappan.
så jag tänkte bara säga det. Jätteskönt. Jag såg det här igår. Men, för jag blir jätteförvånad över det här med otrygghet. Jag bor precis här. Jag går den här vägen fram och tillbaka i tid och otid, verkligen. Jag kan sätta mitt ord på det här och jag blir jättechockad över det här jag hör. Det är konstigt ju. Det är bara att gratulera dig. Ja, tack. Ja. Det är jättebra. Så jag vill bara säga det. Jag blir så förvånad över det här jag hör. Ja, perfekt. Så. Tack. Jag är fortfarande, men du vill inte prata med mig, eller hur? Alltså jag kan prata med dig, men inte med din kamera. För jag vill inte vara med på. Varför? För jag inte vill vara med på film. Nej. Varför är du så arg? För att det du står för är jävligt korkat. Hon tycker att det jag står för är, jag fattar inte vad hon menar. Kan du motivera det? Det vore intressant att höra. Vem gör så då? Vem hänger ut? Men om jag säger så här, varför är han här för? Jag vet inte om du har hängt med i medierna, men det har ju kommit en trygghetsundersökning i Uppsala. Okay. Ja, som visar att, som landstinget har utfört, som visar att 4 av 5 unga tjejer känner otrygghet i Uppsala idag. Ja, därför är men det han gör är fortfarande fel. Han får tycka vad fuck han vill, men han gör fortfarande fel. Att hänga ut den där bruden som sagt som han gjorde, det där är lika fel. Vilken brud menar du? Filma mot mig en gång till och jag kommer kasta din kamera härifrån, okej? Okay? Filma inte mig. Skärp dig. Är det inte bra? Ja, men kan han sluta filma mig? Jag, bara, nej, man jag får stå mig. Här hur mycket jag vill. Ja, men skärp, filma inte mig då. Vad är ditt jävla problem? Filma inte mig. Men jag är här. Jag är här för att filma. Det är därför folk har kommit. Jag fattar inte. Men filma, och varför ska du ta kort också? Nej, men jag fattar inte vad är det jag har gjort som är fel. Varför ska han sitta och börja filma? Filmar du mig? Nej, jag tog en bild. Va, bitch? Nej, nu, jag börjar bli riktigt lack alltså. Jag skojar inte. Vad är problemet? Vi gäller ju er tjejer, eller hur? Nej, jag sa filma inte mig. Jag sa filma inte mig. Filma fortfarande inte mig, vad är det du förstår? Jag vill prata med dig. Ja, men då behöver du inte filma mig. Jag är här för att filma, det vet du också. Ja, men då behöver du inte filma mig. Jag har sagt att du inte filmar mig, men ska du inte filma mig, vad är det du förstår? Kan du inte säga vad jag har fel i istället? Mannen, det hela, du är fel, okej? Punkt slut. Vadå? Säg någonting då. Det där med att hänga ut den där bruden, det är fel. Vilken brud har jag hängt ut? Sluta fucking... Jag vet inte vad du ska säga. Ja, vad säger ni? Hon verkar upprörd. Men tycker du inte det är viktigt med att prata om otrygghet då? Det är lite så. Sen så blir det också... Jag tycker det är ett bra jobb. Vad sa du? Jag tycker det är ett bra jobb. Det du har blivit utsatt för din familj, det är inte, acceptabelt. Ja. Nej, men jag tycker det är tråkigt när personer inte kan föra en vettig dialog. Absolut. Absolut. Ja. Verkligen. Nej, så all eloge till dig faktiskt. Ja. Ja, jag ska se om det är... Man skulle även kunna ta upp den här sönderamerikaniserade skiten. Ja, jag ska se, jag ska prata med lite unga killar. Hej, får jag prata med er? Vi har en buss. Hej, får jag prata med er då? Hej, Joakim heter jag. Får jag prata med er? Nej. Får jag prata med er? Nej, vad heter jag? Får jag prata med er? Ja, just det. Absolut. Ja, jag gör ett livesänt reportage här. Just det. Om otryggheten för kvinnor i Uppsala som har ökat. Det man kan bekräfta faktiskt på... Ja, det kan man faktiskt säga att det är så. Men det är inte alla som gör detta. Nej, precis. Däremot så vi har poliser och vakter som är sörd för trygghet och sådana här i centralstationen. Men det är så, tyvärr. Ja, men går du... är du mycket här, eller? Nej. Nej, så du ser inte vad som händer och så? Inte mycket, men ibland när man kommer så man ser att många faktiskt killarna, många killarna som håller på liksom och prättar tjejerna, hej, sådana, du vet. Det har jag sett en gång, inte många gånger. Du, jag tackar dig för det, jag ska gå runt och prata med lite fler folk. Hej, ursäkta, får jag prata med er? Får jag prata med dig? Hej, Joakim heter jag. Hej. Hej. Bor du här i Uppsala? Ja. Jag är här för att göra en reportage om otryggheten för tjejer. Ja. Tjejer, vad tänker du om det? Är det något du har reagerat på? Ja, jag har upplevt massor av sånt. Kan du berätta? Ja, det var för några år sedan, eller typ 2-3 år sedan. Jag var så här ute och gick på promenad. Det var mitt på dagen, mitt liksom på gatan. Så var det 2 män som... Jag tror de cyklade och sen så cyklade de väldigt nära
De kom väldigt tätt in till. Och jag tänkte inte på det först, för att jag var liksom, jag var i min egna värld. Jag hade hörlur liksom, gjorde mitt. Men sen så kom de, alltså de cyklade runt om, började cykla runt omkring, alltså runt om mig. Och sen så när jag liksom väl kom till en vad heter, övergångsställe vid gatan, så kom de och de omringade mig och liksom lät mig inte gå. Hur många var de? Två bara. Mm. Och det var ju så här, alltså jag är ganska liten, så det är så här, vad ska jag göra med två män? Hur gamla var de då? Jag vet inte, men de var över 20 i alla fall, alltså 25 plus. Vad hände då? Jag fattade inte vad de sa, för de pratade på sitt språk. Men de stod liksom över mitt huvud, skrattade åt mig typ och liksom lät mig inte gå. Och det var precis utanför mitt hem också. Så det var liksom så här, jag fick ju panik, för jag tänkte att ja, men det är nu det händer, alltså nu blir jag våldtagen typ eller kidnappad. Och sen så kom jag hem, eller så här, de cyklade iväg, för jag vet inte vad som hände, men de cyklade iväg och sen... Ja, men det är ju helt sjukt. Ja, och sen var det en gång också när jag hade praktik i åttan, så praktiserat på ett café. Och sen när jag skulle gå hem, för jag hade märkt att jag stod i kassan, så hade jag märkt att det var ett gäng killar som hade stått utanför och som kollat och verkligen observerat mig. Och sen när jag väl skulle gå ner, för det var i Sankt Per, så finns det en trappa ner till omklädningsrummen. Och sen när jag kom upp så började de följa efter mig. Vad ville de då? Jag har ingen aning. Men de förstod liksom... du inte deras språk heller eller? Nej, men det var blandat. Alltså det var en blandad grupp med svenskar, alltså allt möjligt. Men de kom liksom, de gick fortare fort efter mig. Och då blir jag liksom, alltså... Alltså jag blir ju obekväm. Så jag började gå fortare och då märkte att de ökade farten ju mer jag ökade farten. Och sen så började jag kuta till bussen, för att jag vill ju inte att det ska hända någonting. Vad vill du säga till de politiker och makthavare som kanske tittar på detta? Jag vill säga att, alltså jag vet inte, för att det är väl, väldigt mycket tycker jag. Alltså... Det är inte bara det att ja, men, flyktingar och sånt kommer hit. För vissa tycker att de förstör vårt land, det man säger. Men jag tycker, alltså nej, det är inte bara det. Utan det är väldigt mycket på hur det ser ut hemma och hur folk blir uppfostrade, tycker jag. Jag tackar dig för att du vågade berätta om detta. Tack. Jag ska se, jag kan få prata med... Det står ju lite... Väktar och nu har jag hämtat min pass. Nu ska jag gå den här vägen tillbaka till min lägenhet upp för trappan. Ja. Okej, okay. Här är min pojkvän. Ja. Bor en gata ner från mig, Värdekvarnsgatan. Du kan kolla vår legitimation och kolla vår adress. Vi går den här vägen fram och tillbaka i flera år. Ja, men jag litar. Det är bara... ja. Men, jag pratar men så det är tragiskt att man ger den här bilden om att resecentrum är farligt. Jag är också tjej, jag går den här vägen fram till... Jag pratar inte med dig. Det här är ju... Jag säger andra, inte andra absolut. Absolut, men jag säger att jag är ju ganska bra bevis på att det inte är så som men, det den bilden som ges. Om du säger att det är en falsk bild som ges, hur kan det då komma sig att landstinget nyligen har kommit med en trygghetsundersökning omskriven i UNT bland annat, som visar att 4 av 5 unga tjejer i Uppsala okay, känner stor otrygghet i centrum? Ja, absolut. Då har ju de en annan erfarenhet. Okej, ska jag berätta om vad jag har sagt? Jag har bara pratat om resecentrum. Och jag menar att resecentrum passerar jag dag ut, dag in. I tid och otid. Nu har jag gått och hämtat post. Jag ska hem den här vägen, hela vägen tillbaka. Härifrån, upp för trappan. Han bor också en gata ner därifrån, Värdekvarnsgatan. Så han är förvisso kille, men varsågod. Jag kan berätta för er att min dotter som idag är 20. Vill ni vara med? Ja. Mellan 17 och 20 och 12 har hon inte kunnat vänta på bussar och tåg här kvällen. Ja, men alltså, det du menar hej, här... Hej, Joakim heter jag. Hej. Hej. Alltså, jag Joakim. Du, får jag fråga, du som tjej, vad tänker du om den här diskussionen om otrygghet i Uppsala? Är det något du har märkt av? Jag har absolut märkt av det. Eller vad tänkte du på? Alltså? Ja, men att du varit, alltså, har du reagerat? Alltså, har du varit utsatt för någonting eller hur är det att gå i Uppsala? Eller? Alltså, jag är inte jätteofta inne i stan. Så, men jag har inte varit med om någonting själv. Sådär. Man har ju såklart hört saker som har hänt. Liksom. Mm. Men du är inte här ute så ofta? Så... Alltså, jag menar...
inte jätteoftast om vid kvällen. Det är ju så att man liksom ska träffa några, då är man oftast i grupper liksom, men jag har aldrig varit liksom så jättemycket själv. Vad säger du då? Ja. Den här debatten. Otryggheten i Uppsala. Alltså det som oroar mig mest var väl att fyra av fem gymnasieelever känner sig otrygga i centrala Uppsala. Och det tycker jag man borde ta det seriöst helt enkelt. Och liksom kolla på det. Precis. Ja, de här håller på att diskutera. Jag måste bara se. Så träffar vi... Hur går det? Kommer ni fram till någonting? Nej, men vi har en saklig diskussion här. Jag har all respekt för att din dotter liksom har upplevt allt det här. Ingen förnekar om hennes upplevelse. Jag menar bara att jag som bor en trappa upp och han som bor en gata ner från mig går den här vägen fram och tillbaka i flera år, hela tiden, i tid och otid. Jag är också tjej. Jag har inte upplevt någonting. Alltså den här bilden som ges om att det ska vara så himla farligt. Det är jättefarligt för en tjej att gå här. Man blir sexuellt ofredad och så. Och som sagt så vill jag bara säga, jag förnekar det. Din dotter, har hon sagt det så har hon såklart blivit utsatt. Men inte i den omfattningen som det ges bild av. För annars skulle jag ju också... varit utsatt. Hur kommer det sig? Alltså jag är liksom som sagt... Kanske för att du är lite äldre än de här tjejerna. Men jag har syster som är yngre. Alltså alla, vi hela min familj bor i Fålhagen. Så det är den här vägen vi kom upp för trappan. Faktum är att väldigt många unga tjejer i Uppsala har blivit utsatta. Och känner trygghet. Och det tycker jag, det måste man ta på allvar. För vi måste väl ändå kunna känna oss trygga i vår hemstad. Jo men såklart, absolut. Ja. Men att hålla på och ge en bild om att det är de här ensamkommande och liksom... Hur många... Polisen säger det. Uppsala polisen säger just det. Säger Uppsala polisen att det är... Gång på gång har de i klartext sagt att... Men hur många ensamkommande finns det och hur många har begått brott? Det stora problemet. Men jag vill veta, hur många ensamkommande finns det och hur många har begått brott? Men de ensamkommande... Det är ju de som har ställt till det nu. Men sen 2015. Men när man säger då? Ja, men det är ju så. Se sanningen. Varför kan du inte se sanningen? Det handlar inte om att inte det, se sanningen. Det är ju det så. Om, när man säger alltså, de ensamkommande. Vet. De. Alltså du kan inte sitta tillsammans och säga svenskarna. Svenskarna är du. Svenskarna är pedofil också. Svenska. Nej, ensamkommande är ensamkommande. Får jag bara be? Du, vakna. Men det handlar inte om att vakna. Jag berättar bara. Jag går den här vägen. Men fram och tillbaka. Gång efter gång. I tid och otid. Jag bor på Frodeballa. Det är tusentals ensamkommande som kommer. Eller hur? Och menar du att alla är våldtäktsmän eller alla? Ja, vad är det du menar? Typ. De har ja, inget liv. Det är där. Har inget liv. Vi kan inte fortsätta prata. Du, för där sluta så, dröm. Du försvar dig själv. Gå hem och dröm om en bättre värld. Jag frågar dig, alla våldtäktsmän, du säger ja typ. Där ja, slutar diskussionen. Där är min dotter ute. Man fastnar ju när man hamnar i en etisk. Alltså, men det är ju sant. Viss grupp. Det är ju sant. Man vet att peka ut en viss grupp. Och så att de som begår brott, det ska vara hårdare straff. Ja, men när jag var 15 år, då gick jag ensam på gatan. Men förstår du, det kommer bli grupper mot varandra hela tiden. Men så är det. De är ensamkommande. Att om det är gul eller grön eller svart. Eller nej, men det spelar ingen roll. De är utsatta för de kommer hit. Varför kommer de hit? Får jag fråga vad ni står och pratar om då? Ja, rättsväsendet och förtroendet. Okej, vad tänker du då? Var du med här? Ja. Vad säger du som kvinna om Uppsala? Jag vill ju helst inte prata, men jag tycker att det är ganska bedrövligt det som håller på att ske, att kvinnor inte ska kunna känna sig trygga här längre. Är du från Uppsala eller? Yes, jag är från Uppsala. Jag har bott här i nästan hela mitt liv. Hur var det när du var ung då? Ja, då kunde man vara ute och leka och man kände sig trygg och liksom, man behövde inte vara orolig för speciellt mycket. Nu vill inte jag prata. Du vet det inte så nu då? Nej, alltså, hela samhällsklimatet har ju blivit tuffare och hårdare överlag. Alltså, inte bara mot kvinnor och tjejer utan även mot killar. Alltså, killar är ju den grupp egentligen som råkar värst ut kan man, alltså, när det gäller rent våldsmässigt. Så. Men kvinnor är ju
Det är ju extra bedrövligt att kvinnor ska känna sig otrygga, tycker jag. Jag ska gå och prata med några unga tjejer där borta. Ja, gör det. Hej, ursäkta, får jag prata med er? Joakim heter jag. Jag är här och gör ett reportage om otryggheten i Uppsala. Det råder ju lite delade meningar. Vad säger ni som tjejer? Alltså att det är otryggt här i centralstationen, är det du menar? Ja, eller i Uppsala överlag. Det finns undersökningar som visar att tjejer är otrygga i Uppsala. Är det, ja, alltså, det är ju väldigt olikt. Man har ju hört att folk känner sig otrygga. Alltså det är inte så att någon av oss gör det, men det kan ju vara var som helst. Alltså, det kan ju vara... Jag känner mig inte mer otrygg alltså, här i Uppsala än vad jag gör någon annanstans alls. Alltså... Speciellt inte här på typ centralen, för att det är jättemycket folk och jag antar att någon hjälper mig om någonting händer. Alltså. Men ni har aldrig råkat ut för någonting? Alltså, att det liksom, ni blir lite ofredade eller på stan eller sådär, att killar betett sig illa? Nej, alltså det kan ju ha hänt att någon frågar vad man heter och sen är det bara det. Ja, att någon kommer med äckliga kommentarer och sånt där, ja, men inte någonting grovt, alltså, så att jag är rädd. Ah, jag är inte rädd för att vara i Uppsala eller någon annanstans. Så du tycker inte det är någon otrygghet för kvinnor? Det är ingenting som är högt på er agenda? Nej, jag är inte rädd i alla fall. Men jag vet att det finns ju folk som är rädda. Men jag är inte rädd. Alltså. Alltså, kanske yngre tjejer som inte kan stå upp för sig själva. För du menar ju att du hade ju råkat ut för väldigt mycket och de säger men, att de... Ja, men alltså absolut, det är jättekul, att, alltså det är tur att ni inte har gjort det, så det är jättebra. Men jag tror att liksom, nu är du här, klockan är snart 8, det är mörkt ute och majoriteten här skulle jag ändå våga säga är män. Liksom alltså, det är klart att de som är här inte har blivit utsatta. Men de här är ju inte män i alla fall. Nej. Nej men precis, de har inte blivit utsatta, men de vågar ändå vara här klockan 8 en kväll när det är mörkt ute. Men nu kan ni ha så olika bilder? För ja, du de är ju fem stycken. De är en. Det är samma när jag är ensam. Det spelar ingen roll. Är du ensam? Som en söt tjej. Men det känns ju ändå sjukt liksom, att våga vara här klockan 8. När jag var ung då gick man ju mitt i natten själv överallt. Då lyssnade man. Ja, det var ju... Och den här tjejen känner sig jävligt otrygg. Nej, men klockan 8 är ju... Jag är också ensam. Ja. Nej, alltså, ni är 5 stycken. Ja, men jag är också ensam. Bara idag. Och då känner du dig... Nej, det är mycket människor. Ja. Och du är... Ja, helt ärligt, så jag är inte rädd. Varför ljuger ni? Nej, jag ljuger inte. Det är jättebra att de vågar så. Varför ska jag ljuga för? Vi kan slå upp oss själva. Vi känner inte rädsla, men nu pratar vi yngre tjejer. När jag var ung, då gick man hem från stan till Gottsunda. Det gör du inte idag. Nej, men vi har ju ja. Alltså, det är ju synd att det är så länge. Det är tråkigt. Ja, vi gör det. Alltså, det är därför vi är här. Men jag tror att media har gjort så att det har blivit överdrivet. Alltså. Nej, det är inte överdrivet. Det är som det är. Jag vet. Jag ska höra vad de debatterar om här borta. Alltid historiskt att vi har jobbat med diskussionen här då? Det går jättebra, vi har sakliga diskussioner. Liksom. På plats. Det är skillnad från, här är det människor som pratar, som ger sakliga argument istället för att säga som damen där borta. När jag frågar, menar du att alla är ensamkommande våldtäktsmän? Ja, typ. Det är liksom det som det är därför jag reagerar. Hej, Joakim heter jag. Hej. Olivia, hej. Hur är du här idag? Jag vill leta här för att jag håller med det du tar upp. Jag bor i Uppsala och jag skulle kunna säga att ungefär 8 av 10 gånger som jag är ute en sen kväll så får jag ord sagda efter mig. Om jag går på gatan, det kan vara mitt i stan, så sakta bilar in, de tittar, försöker säga saker. Jag känner mig absolut inte trygg i Uppsala. Jag har varit ledsen så många gånger efter jag har gått hem. Sexuella trakasserier som pågår. Men vad är det de gör då? Ja, men de säger saker. Alltså det är liksom, det är allt möjligt som gör att man känner sig otrygg. Man vill kunna gå hem utan att vara orolig. Och behöva ha försvarsspray och så vidare. Har du försvarsspray? Ja. Har du med den nu? Vad sa du? Har du med den nu? Nej, inte nu. Nej. Det är om jag liksom varit ute eller varit sent på kvällen. Alltså. Hur gammal är du? 24.
Men har du märkt att det har ökat eller att det har minskat de senaste åren? Eller? Har det alltid varit så här? Ja, jag har väl alltid varit så, men jag upplever att det kanske blivit lite mer senaste tiden. Men ja, det är synd. Vad vill du säga till dem som styr det här landet då? Du har chansen, det är väldigt många som tittar just nu. Ja, alltså... Jag vet inte, men jag önskar att man kunde göra någonting åt det så man ska känna sig trygg. Jag vet inte vad man kan göra, men man kanske kan se till att det finns mer poliser på gatorna, ordningsvakter och så vidare. Jag vet att de jobbar med det, men det skulle vara något jag... Vill du komma vara med här borta? Det är en liten diskussion här. Hej, ursäkta, får vi knö oss in här? Hej, vad diskuterar ni för något? Nej, vi diskuterar, för jag har ju gått runt här och pratat med många. Och då har jag fått en bild av att det lätt blir gängbildning av killar. Som om det då är en ensam tjej, då kommer det många och då blir det en hotfull situation. Och sen har jag också fått förklara att det är mycket droger inblandat, mycket knark. Och, men då säger de att det är barn, men då ifrågasätter jag... knarkar barn här liksom. Det är väl ungdomar i så fall, tänker jag. Inte barn. Får jag fråga? Det är inga 10-åringar här, tror jag. Hon menar att... Har ni pratat om att det är mycket droger inblandat? Här. Ja, det var en tjej här. Hon verkar sticka nu när du kom med kameran. Så hon ville nog inte vara med mer. Hon är där borta. Nej, men jag sa ju att det är ju... Jag har ju pratat med många. De säger att det är droger inblandat i de här gängen med killar. Som kanske kommer till en enda tjej då. Jag tror inte det har med droger att göra. Jag tror det handlar om folks hjärnor. Folk kan hålla på med droger, men behöver inte bete sig som... Får jag fråga er killar då? Hej, Joakim heter jag. Jag heter Alavi. Hej. Får jag fråga, vad tänker ni om den här diskussionen om otrygghet i Uppsala då? Otrygghet? Jag är trygg här, jag känner mig trygg. Ändå att de tar mig 7 gånger om dagen. Vilka tar dig? Polisen, vakterna, de tar mig. Från ingenstans, de tar mig, de kollar igenom mig, de visiterar mig, jag har ingenting. Okay. Vad ska jag göra? Det beror på min hårfärg, förstår du? Helt utan anledning? Ja, helt utan anledning. De säger till mig, du ser ut kaxigt, du ser ut som någon som tar med sig droger, förstår du? Vi har ingenting. Men grejen är, om de inte vill droger, kan inte komma in i landet, förstår du? Nej. Polisen, de accepterar att drogerna de ska komma in i landet, det är därför. De låter att komma in, så grabbarna har gjort dem, det blir krig mellan dem. Så det blir som det är. Det är systemet. Förstår du vad jag menar? Är det polisens fel att det blir krig i orten? Ja, det tror jag. Det har varit i orten. Ja. Så det, du vet, jag vet inte hur det fungerar i Sverige. Folk, vissa, de vill punda. De vill röka hash. De vill göra det de vill. Låt dem vara bara. Förstår du som det är? Vissa, de vill dö. Låt dem dö. Men det är olagligt att röka hash och punda. Ja, men, så det kan man inte bara låta dem lyssna, vara. Alla dör i sina egna grav. Man kan inte gå runt och säga... Men i Sverige så är det olagligt att bruka Sverige, narkotika. I Sverige, alltså jag bryr mig inte om landet. Hela jorden, det är mitt land. Det är Gud som har bestämt det, förstår du? Ingen kan bestämma över att vad jag ska göra i mitt liv. Förstår så du känner att Sveriges lagar... det är inget man lyssnar på, utan du lyssnar på alla. Nej, men jag tar inte droger nu, förstår du? Du sa att det är Gud som bestämmer, inte Sverige. Det är Gud som bestämmer, vänta. Människan har fått jorden. Det är det. Ja, men du pratar om dig själv i förhållande till Gud, att det var det som avgjorde, inte Sveriges lagar. Hela jorden, det är mitt land. Jag bryr mig inte om Afrika, Afghanistan, överallt, förstår du? I Sverige också, det är mitt men land. Men det handlar ju om narkotika också. Men kolla, det finns folk, de har inget val. Den frihet du har här har du inte i ditt hemland. Ja, det har jag inte, för att folk från Europa, de har fuckat mitt land. Vad ska jag göra? Är det så? Ja, det är så. Vart kommer du ifrån? Jag kommer från Afghanistan. Och i Afghanistan, jag har vänner som är militärer. De har hittat vapnet från talibanen. Det står på Made in Sweden. I Sverige, de säljer vapen. Sen de säger, jag har inget med krig. Nej, du tycker det är dubbelmoral att Sverige... tillverka vapen. Men vad har Sverige gjort mot Afghanistan? Du säger hela Europa, vi är väl separata länder. Nej, men de har sålt vapen till talibanerna och de har förstört mitt land. Vad har Sverige gjort? Och jag som ensam kommer. Vad har Sverige gjort? Ja. Nej, det tror jag inte. Men det här att man inte behöver respektera svenska lagar som du sa. Nej, utan... jag respekterar lagen,
En dag jag lever som... Vänta bro. Om en dag jag lever som jag vill, ingen kan bestämma över det utan Gud. Det var det du sa, utan Gud. Men här men lagarna står väl över Gud. Ja. Men inte det. Vad sa du? Lagarna står väl över Gud. Vem säger det? Annars Sveriges lag. Vi har inte teokrati i Sverige. Nej, men folk, de kan göra vad som vill förutom skada de andra. Förstår du vad jag menar? Jag kan till exempel ta droger och inte skada andra. Det är mitt liv. Jag frågar dig en sak. Du sa att du var från Afghanistan. Det har varit skrivits mycket om att det har varit personer från Afghanistan som har trakasserat kvinnor här i Uppsala. Är det något du känner igen? Ja, jag känner många som har gjort det, men det är inte mitt fel. De kommer från samma land, men jag själv har inte gjort det. Förstår du? Folk de har problem, kanske de har varit fulla, kanske de har varit på med droger och sånt. De vet inte vad de gör. Förstår du vad jag menar? Men det är väl ingen ursäkt? Det är ingen ursäkt, men de gör som de vill. Men har du sett dina landsmän trakassera kvinnor här i Uppsala? Jag har inte sett dem, men jag har hört om det. Förstår du? Men jag gör inte själv. Jag gör mitt bästa för att visa andra folk, de här som står här, att Afghanistan det är inget vilt land. Förstår du? Vi dödar inte varandra. Det är vapnet som dödar folk. Förstår du? Det är vapnet som kommer från Sverige, från ditt land. Hur länge har du bott i Sverige? Jag har bott här nästan 4 år. Är du svensk medborgare eller? Jag är inte medborgare. Har du uppehållstillstånd? Jag har uppehållstillstånd. Så det är ju många som skickas tillbaka till Afghanistan? Ja, jag vet. Det gör ont. Vet du varför? De kommer därifrån. Kanske de har gått över typ 7-8 land. Och det är inte lätt. Och folk här, till exempel jag tar mig själv som exempel. Jag har varit med många rasister. Jag vet inte vad jag har gått igenom i mina skor, förstår du? Ändå de har slagit mig sönder tills döden, förstår du? Har rasister slagit dig? Ja, exakt. De har gjort det. Jag har anmält till polisen. De har inte gjort någonting. Vad blir det då? Det blir ingenting. Bara för att jag är svartskalle, förstår du? Det är den. Du har inte gjort någonting? Jag har inte gjort någonting. De har stoppat mig bara för att jag är svartskalle. Men ändå, jag har skyddat mig själv. För jag har gränser, förstår du? Hur har du skyddat dig då? Jag har slagit dem tillbaka. Har du slagit polisen? Inte polisen, rasister. Jaha. Ja. I förrgår, det var persisk nyårsafton. Förstår du? De tog oss från ingenstans. Vi hade inte gjort någonting. Vi hade inte tagit droger eller alkohol eller något. De tog oss, de förstörde vårt natt. Vad skulle jag göra då? De tog oss klockan 9, de släppte oss klockan 3 på natten. Förstår du? Det är så. Det är bara för det här fucking hårfärget. Så du menar att polisen är rasister? Jag menar inte polisen är rasister, men de ser oss på något annat sätt. Så att de tänker att alla blattar, alla invandrare, de är samma sak. Men det är inte så. Nu, jag själv, jag har varit med i behandlingshem, förstår du? Med droger och kriminalitet. Jag har ändrat mitt liv för att göra det bästa jag kan. Men ändå, de tar mig och jag blir besviken. Varför att svartskalle de tar mig? Varför tar de mig? Men så du har hållit på med kriminalitet innan då? Jag har gjort saker. Jag har skadat folk. Folk har skadat mig. Jag har gjort flera saker. Men nu, jag är inte på samma nivå. Förstår du? Du kanske inte så konstigt att de vill ha koll på dig? De har koll på mig. Överallt. Förstår du? Vart än jag går, de har koll på mig. Men ändå, det är inte bra att de ska ta mig framför folk. Det är inte bra. Förstår du? Jag blir besviken. Vad tycker du annars om Sverige som land? Ja, jag tycker att Sverige är ett bra land. Jag trivs här. Jag mår bra här. Jag får stöd. Hur gammal är du? Jag är 17. Är du 17? Ja. Okay. Får jag fråga en sak? När jag pratar med många från Afghanistan så säger de att de har lärt sig att använda heroin redan i Afghanistan som barn. Stämmer det? Nej, det stämmer inte. Det stämmer inte. Jag har aldrig testat droger förutom i Sverige. Förstår du? Okej, så du... Ja, jag har testat droger här i Sverige. Exakt. Men får jag fråga dig då? Du kom från Afghanistan, ja. Så kom du till Sverige och så börjar du begå brott och ta droger här. Varför gör du det? Har det inte varit bättre att anpassa sig? Ja, för att jag saknade mina föräldrar. Jag hade inget val för att dämpa sorgen, förstår du? Det är inte lätt att komma hit förutom familjen. Familjen, det betyder allt. Att jag andas, det är min familj. Förstår du? Men jag tänker, du har ändå tagit dig till Sverige för att bo här. Ja, men ändå... Och så börjar du begå brott. Det är väl inte så himla bra? Jag har gjort brott för att fucka upp rasisterna. Förstår du? För att fucka upp rasisterna? Ja, exakt. Jag hade inget val. De kom inte framför mig. De slog mig bakifrån. Men du säger att du har hållit på med droger och sånt, droger och sånt också? Ja, exakt. När man säljer droger, då man tar det själv. Mm. Förstår du?
Att det är väl inte så himla bra att komma från Afghanistan, fly till Sverige, söka asyl och sen börja sälja droger. Nej men de ger oss 2000 varje månad. Vad ska jag göra med 2000? Ska jag köpa mat eller ska jag köpa... Hur mycket hade du i Afghanistan? Ja, ändå i Afghanistan. Jag hade pengar. Jag har aldrig bett till någon för att få pengar. Jag jobbade som en fucking åsna för att få mina pengar. Och jag fick det. Jag fick det jag ville. Men du säger du litar allting på Gud. Du, liksom, du refererar till Gud bestämmer och sådär. Ja. Vad tycker han att du börjar på med kriminalitet? Och du kommer till Kristus? Såklart, såklart han inte gillar det. Men du vet... Gud vill att du ska göra det bästa. Jag försörjer min familj. Jag är 17 år. Från när jag var 10 år. Jag har försörjat min familj. Har du familjen här? Jag har familjen i Afghanistan. Men jag känner ju jättemånga från Afghanistan som inte börjar med kriminaliteten och kommer hit, som klarar sig på de pengarna. Varför folk, klarar inte du dig på de pengarna? Folk, de gör som de vill. Det är deras liv. Jag gör som jag vill. Du gör som du vill och han gör som han vill. Är du dömd för brott i Sverige? Jag är inte dömd. Jag har gått i många förhörer, men tack vare Gud att jag blev inte dömd. Så att när folk gör brott, man ska inte döma någon. Jag känner folk, de får köra sin sjuk pappa och sjuk mamma för att de behöver mat och mediciner. De gör brott. De får ingen, alltså, de får inte jobb. Det är därför de gör brott. Förstår du? De är under 18, de får ingen jobb. De flesta jag känner som gör brott, de gör ju det för att köpa kläder, köpa droger, och de bryr sig inte mer om sig än om någon annan. Som jag sa, folk gör som de vill. Mm. Ifall de hamnar i fängelse, det är deras fel. De dör i en grav. Du går inte i deras grav när de dör, visst? Visst är det så, eller? Jag måste ändå bara säga att jag måste reagera ändå på att komma hit från Afghanistan. Du har flytt från Afghanistan, tagit dig hela vägen till Sverige. Och så söker du asyl här och så börjar du begå brott. Jag får inte ihop det. Ja, men det var inte mitt val. Jag hamnade. Vems val var det då? Jag hamnade utanför. Jag lämnade utanför. Ingen hjälpte mig då. Såklart, jag ska hjälpa mig själv. Alla har väl ett val? Nej, det är inte så. Tills du hamnar i en situation så att du har inte något val, då du förstår vad jag säger nu. Förstår du? Vad tänker ni om det? Han säger att han har inget val. Men det är ju helt sjukt alltihopa det vi håller på med. För att, om vi säger, jag är född 1963. Bott här i 55 år. Alltså vi har haft jättetufft och sådär. Då har vi gått och jobbat extra och gjort vad som helst för att tjäna pengar. Amen. Vi har inte skola gratis. Alltså utbildning. Ja, allting har vi ju. Det har ju världens kanonchans. Och så använder du det till att börja missbruka eller brott. Det är inte vad din Gud vill heller. Nej. Jag ska säga en sak till dig. Du har levt ett lugnt liv. Visst. Jag lever med ångest varje dag. Ja. Visst är klart. Jag har gjort brott, jag har begått brott, gjort saker som jag inte vill. Jag gillar inte brott. Jag har gjort det förut. Du, jag råkar ut för övergrepp. Vad säger du? Varför begår du brott? Om du inte vill, varför begår du brott? Nej, men det var förut. Jag försörjade min familj. Jag kunde inte jobba för att jag var... Om jag var du, jag skulle vara glad att Sverige har tagit emot mig och gett mig uppehållstillstånd och gett mig en chans att börja om. Nej, om jag var du... Jag håller med dig. Jag tycker Gud att jag har fått uppehållstillstånd. Förstår du? Med 2000 kan jag inte försörja min familj. Min pappa som är grundskadad. Men hellre 2000 än ingenting. Sverige kunde ha valt att inte ge dig någonting. De kunde ha valt att kasta ut dig, eller hur? Ja. Men nu har du fått stanna här, du har fått uppehållstillstånd. Och du får pengar till och med. Så var glad, gå färdigt skolan. När du är färdig med skolan, antingen börja högskolan eller börja jobba. Nej, men kolla. Det är aldrig, Du har ditt liv. Du har ditt liv och jag har mitt liv. Du har aldrig gått till mina skor. Du vet inte vad är min bakgrund, förstår du? Jag ville inte gå in i kriminalitet. Jag hamnade där, förstår du? Kolla, jag förstår, men det spelar ingen roll vad du har för bakgrund. Det är alltid fel att hamna in i kriminalitet och begå brott. Du kan aldrig rättfärdiga det, förstår du? Ja, men kolla, det är två val. Äntligen, det är vissa som gör brott för att visa att de är kaxiga eller cool, förstår du? Vissa, ja, då får han skylla sig själv. Då får han skylla sig själv om polisen tar honom. Ja, exakt. Låt mig berätta. Andra, de är tvungen. Att jag säger tvungen, det innebär att man behöver pengar för att försörja sin familj, för att ha det man vill. Oavsett, det är aldrig rätt att begå brott för att få pengar och försörja sin familj. Ja, men ändå kolla, samhället behöver knarkare också. Annars, vad skulle göra polisen? Knarkare. Vad skulle göra polisen ändå utifrån? Behöver samhället knarkare? Ja. För vad? Vad gör knarkarna? Hur hjälper de samhället? De bara förstör för samhället. Alla här är på grund av knarkare, brottslingar, kriminella. De känner sig otryggare, därför de är här. Jag har varit missbrukare om hash. Jag har rökt hash mycket i mitt liv.
förstår du? Men jag aldrig blir... Jag trodde det är bra att du säger det i kameran. Nej men ändå, det är sanningen svider. Det blir bevis mot dig. Nej men jag bryr mig inte. Tar du lugnt med vad du säger? Nej, jag alltid gör det. Jag har suttit i behandling i ett år, de har fuckat mitt liv bara för den här. Bara inte socialen hör det här. Nej men, de vet. Min sys, hon vet allt. Förstår du? Men ändå, jag räknar inte hash som ett olaglig grej. Men det är olagligt. Sverige är olagligt. I Sverige är den olagligt. Du följer ju den svenska lagen. Nej men jag sa till dig. Jag följer Guds lag. Gud säger också att det är fel. Men vänta, men Gud säger också att det är fel. Så du har Gud som säger att det är fel. Har du träffat Gud eller? Är det bra att ta knark? Det är inte bra att ta knark, men ibland... Gud har sagt att du ska inte ta saker som inte är bra för dig. Ja, exakt. Men ibland man behöver, förstår du? Men oavsett vad religion vi har, i Sverige så måste vi underordna oss lagen. Det finns bara, det är basic. Det här samhället har ju fungerat i hundratals år. Utan kriminalitet och på det här viset, gruppvåldtäkter och allting. Vi har inte haft de här problemen för. Och det är helt sjukt att vi gör liksom... ursäktar religioner och kulturer varför nej, men, ska du skylla på invandrare nu att det är våldtäkter i Sverige? Men varför började det på 1980 ungefär? Sen har det börjat. Nej, men vad fan vet jag? Nej men jag vet, jag har bott här sedan 63. Då så du vet din svar, varför frågar du ens? Ja men därför jag frågar, din Gud kan väl inte stå över vår svenska lag? Nej, jag är själv kristen. Jag måste underordna med lagen. För det finns ju alla möjliga människor här som är oliktänkande. Och alla måste följa samma lag. Jag respekterar svenska lagen, men ändå jag följer min egna Gud. Och han säger det rätt till mig. Han säger till mig att ta inte droger, ändå jag gör. Och jag skiljer mig själv, förstår du? Jag står på den jag är. Du har inte sett vart jag har varit. Ja, men då kan du inte bli förvånad om polisen stoppar dig och frågasätter om man ser att du är påtänd eller så. Nej, men vad då, ska snuten göra då? Nej men de här snuten, de tar mig från ingenstans i persiska nyårsafton och de förstör min dag. Jag skulle kanske haffa någon tjej eller någonting och ha kul. Ja du, jag har kört för fort en gång, så några gånger så det har jag inte gjort. Det vet jag själv. Jag har inte gjort det. De tog mig klockan 9, de släppte mig klockan 3 på natten. Förstår du? Då jag missade allt. De kommer inte stå för det jag har förlorat. Förstår du vad jag menar? Nej men... Det är liksom moment 22. Vi måste följa svensk lag. Det har fungerat i generationer. Nej men du kan följa svenska laget, men jag följer ändå. Ja men då ska du inte bo i Sverige om du inte vill följa svenska. Är det du som bestämmer eller? Nej men jag säger, det är ju den lag vi har att följa. Jag hamnat där jag är. Det var inte jag som valde att komma till Sverige. Jo, det har du valt. Nej, det är inte jag som har valt. Vart du tvingad att gå hit i Sverige? Ja, exakt. Jag var tvingad. Annars, om min storebror skulle inte varit i Sverige, jag skulle stannat redan i Turkiet. Jag tycker flickorna ska komma hit istället för från Afghanistan. För de är åtsatt, så trakasserad, våldtagen och... Nej men du, det är du som... ifrån männen i Afghanistan. Nej men du tänker så. Du är alltid, i alla länder, det finns bra och dåliga människor. Både i Afghanistan och i Sverige. Det finns våldtäktsmän som är svenska. Absolut. I alla, förstår du? Ja. Du ska inte tänka så. Det är bara att läsa statistik. Hur det är för exakt. För 50 år sedan, Afghanistan var bättre än Sverige och hela Europa. Du var vet det? Ja, det har varit det. Om du inte är bra på det så du kan läsa. Men vad jag vet om Sverige för 50 år sedan? Ja, men det var inte som Afghanistan. Jag är inte rasist mot någon. Jag säger bara sanningen som jag vet. Jag har läst. Förstår du? Om Afghanistan skulle varit bra, om det skulle inte varit krig. Jag skulle ha stannat där och inte kommit till ett land. Förstår du vad jag menar? Ja, det är så. Men jag tycker du skulle sätta värd lite mer på att ha fått komma hit. Ja, exakt. Nej, men det är inte alla som får det. Nej, men jag är tacksam för allt jag har. Både uppehållstillståndet och allt skit som jag har nu. Förstår du? Du verkar inte vara tacksam. Du är inte nöjd över de pengarna som de ger dig. Så du är inte tacksam. Nej, men jag går inte till skolan. Förstår du, för att få pengar. Nej, men du verkar inte vara tacksam. Du är otacksam över att du får bara 2000. Du är otacksam, du tar knark, du begår kriminalitet. Det är inte att vara tacksam. Det där är att vara otacksam. Du förstör för landet och invånarna för landet. Det är fel. Ja, andra invandrare också. Ja, exakt. Nej, men kolla. Alla ögonen är på oss invandrare. Jag vet inte varför. Jag har gjort saker, jag har blivit dömd. Och jag har gjort min straff, förstår du, som jag har fått. Men när de andra gör, när svenskar gör, det blir ingenting. Det är det som gör ont i mitt hjärta. Förstår du vad jag menar? Alltså alla som begår brott i Sverige, vad heter det, ska straffas för det. Det är inte, nej, men om du är invandrare eller om du är svensk, alla. Nej, kompis, förstår du? Du tänker så. Men det är så, lagen är så. Du har aldrig varit i min situation.
Jag har varit i situationen, men kolla. Det är för att jag har skött mig. Jag har gått i skolan, jag har inte knarkat, jag har inte varit kriminell. Jag har gått skolan, jobbat och så vidare. För att jag har skött mig, jag lyder lagen. Nej, men jag vet, jag gjorde det i början. Det är inte enkelt. Nej, det är inte enkelt. Men jag måste göra det, jag måste respektera lagen, jag måste respektera landet, jag sa också, folket och så vidare. Jag sa också, jag respekterar lagen, men jag följer Guds lag. Men du respekterar inte lagen, och du har knark. Nej, jag tar inte knark. Lyssna, jag har blivit, nu, det blir ett och ett halvt år, jag är drogfri. De tar mig ändå, bara för att jag är svartskalle, bara för att min stil är så som jag vill. Får jag fråga dig, du som är från Afghanistan, du är ju snack om att det är väldigt stor skillnad på kvinnosyn i Afghanistan och i Sverige. Hur är det att komma hit och träffa svenska tjejer? Ja, jag har aldrig varit med någon svensk tjej, för jag vet inte varför, men jag har aldrig varit med dem. Ändå, jag har varit tillsammans heller med invandrare, för de förstår inte mitt språk. Förstår du vad jag menar? Men du pratar ju bra svenska. Ja, jag pratar svenska bra, men de förstår inte mig. Förstår du vad jag menar? Har du andra tankesätt kring jämställdhet och sånt, eller? Nej, men jag har inte andra tankar, men ändå, jag tycker inte att det är vara tillsammans med svenskar. Det är bara det. Varför vill du inte vara tillsammans med svenskar, då? Ja, det är det jag tycker. Ja, det är den. Jag har varit med tjejer som är från Syrien, Afghanistan, Iran, olika länder, men inte i Sverige. Varför? Jag vet inte varför, deras blick är konstigt. Förstår du? De tycker att till exempel vi är konstiga. Vi är inte det. Vi alla är olika, alltså lika värda. Men det här, det är bara ett ord. Det är bara en mening. Förstår du? Jag tänker politikerna, de borde fixa något lag mot rasister hellre än att sitta och klaga på vad gör våldtäktsmännen. Våldtäktsmännen, de gör alltid, de finns alltid i historien och hela jorden. De finns i Sverige, de finns i Afghanistan, överallt. Förstår du? Men när en invandrare blir slagen av rasisterna och de anmäler till polisen gör ingenting, det gör ont. Man känner sig värdelös. Du har aldrig varit med i den här situationen som jag säger. Visst? De tjejer som har blivit våldtagen, det är så få fall som jag tänker, ut, kolla, det är katastrof. Kolla vad jag säger. När jag blir ihop med någon tjej, jag tänker på min syster också. Jag har en liten syster, hon är 5 år. Jag gör aldrig någonting dumt mot en tjej. För att jag har också en syster, jag vill inte någon ska göra med henne. Förstår du? Så blanda inte våldtäktsmannen med rasister. Okej? Okay? Ja, vi är klara, ni får ha det bra. Fortsätt. Sköt om dig. Är det någon mer som vill säga någonting?